strange man. Dreams holding us closer. Meadows of our youth. 107 days. We're calling it backwards. Our dreams holding us closer. Det är ingen smak i färgen, det är bara dekoration. Och så här gjorde man ju förr i tiden, då man inte hade de här maskinerna. På med handsken igen.